Har travat kilometern på en 13. I ryggen följer 5 Cadabra Bullets. Tredje 6 Aces High. I Dennis rygg 1 Brottan. Utvändigt 2 Marble Arch. 10 Kom Leia. Bakom Kom Leia. 7 Livy Moneymaker. Därefter i andra 11 Gatoruds Kashmir. Inga rörelser i fältet strax ut på långsidan. 3 Adriatic Kronos Anför. Andra 5 Cadabra Bullets. Utvändigt 2 Marble Arch. 3 Adriatic Kronos med 2 Marble Arch. Utvändigt med ett drygt halvvarv till mål. Tredje nu 5 Cadabra Bullets. Man är inne i svängen. 3 Adriatic Kronos. 2 Marble Arch. Utvändigt. 3 Adriatic Kronos före 2 Marble Arch. En bit ner till övriga där. 7 Livy Moneymaker provade vida spår. Har dock mycket långt fram till 3 Adriatic Kronos. Som nu är vid upploppets början. 3 Adriatic Kronos. Här kommer 5 Cadabra Bullets. 3 Adriatic Kronos. 5 Cadabra Bullets. Närmar sig med hundringen till mål. 3 Adriatic Kronos före 5 Cadabra Bullets. Som försöker sista biten in mot mål. Det är hårt i mål. Ja, ett räfflande lopp där det blev körning frisk där framme. Adriatic Kronos lite hetsig och Cadabra Bullets släppte över favoriten Marble Arch. Kom upp ut och fick ett tufft lock där och sen blev Jakobsson angelägen att hitta ut. Han lyckades till slut och sen hinner han dit i allra sista steget med Hans Krebas tränade 5 Cadabra Bullets och fångar in då Adriatic Kronos mellan hästarna där. Skymtades ju också då Marble Arch som också fullföljdes. Det var ju 3 av de här lite mera betrodda som gjorde upp om det blev galopp för 4 Jasmine Level över. Men segern, Hans Krebas och Cadabra Bullets kör till seger utav Magnus Jakobsson den här dagen för hästarna 3 och 2. Ordningsföljden i mål i tredje loppet blev 5-3-2. Vinnare av V4s tredje lunchdubbens första avdelning blev nummer 5 Cadabra Bullets och Magnus Jakobsson. Ägd av Erika Van de Wege i Belgien. Uppfödare är Jean-Pierre Van Riet i Belgien. Tränare gör Hans Krebas. Tvåa blev nummer 3 Adriatic Kronox. Trea nummer 2 Marble Arch. Segertid 14,4. Mellan hästar 4 Jasmine de Veleve. Här kommer 5 Cadabra Bullets med där invändigt. Även 3 Adriatic Kronos då galopperar 4 Jasmine de Veleve. Markfrost har vi även haft för 8 Domino Brick. 5 Cadabra Bullets i ryggen. 3 Adriatic Kronos långt ner till tredje som är 6 Aces High. Fjärde 1 Brottan. Sedan diskvalificerad ekipage nummer 4 Jasmine de Veleve. Magnus A. Ljuse, diska nummer 4. 500 kilometer tiden, 09,0. Tiden på 5 Cadabra Bullets. Nu har vi 3 Adriatic Kronos i ledningen. Tittar vi en bra bit ner. Återfinner vi 2 Marble Arch som första häst i andra spår med i Dennis rygg. 10 Kom Leia. Därefter i andra spår 7 Livy Moneymaker. 11 Gateruds Kashmir. 4 på innen 1 Brottan med på innen 9 Vestibuloir, 12 Flör Miras. 2 ekipage en bit före de övriga upp till varvning. 3 Adriatic Kronos har travat kilometern på en 13. I ryggen följer 5 Cadabra Bullets. Tredje 6 Aces High. I Dennis rygg 1 Brottan. Utvändigt 2 Marble Arch. 10 Kom Leia. Bakom Kom Leia, 7 Livy Moneymaker, därefter i andra 11 Gateruds Kashmir. Inga rörelser i fältet strax ut på långsidan. 3 Adriatic Kronos Anför. Andra 5 Cadabra Bullets, utvändigt 2 Marble Arch. 3 Adriatic Kronos med 2 Marble Arch, utvändigt med ett drygt halvvarv till mål. Tredje nu 5 Cadabra Bullets.
Man är inne i svängen. 3 Adriatic Kronos, 2 Marble Arch utvändigt. 3 Adriatic Kronos före 2 Marble Arch, en bit ner till övriga där. 7 Levi Moneymaker provade vida spår, har dock mycket långt fram till 3 Adriatic Kronos som nu är vid upploppets början. 3 Adriatic Kronos, här kommer 5 Cadabra Bullets. 3 Adriatic Kronos, 5 Cadabra Bullets närmar sig med hundringen till mål. 3 Adriatic Kronos före 5 Cadabra Bullets som försöker sista biten in mot mål. Det är hårt i mål!